do that much, but I would say thanks for that newborn deer, y'all. Okay? Number 9, then. Newborn deer. Huh? Oh, it's a good noise. That's an F och A, then. Jag gör ingen gissning, ja. Jag skulle vilja gardera med nummer 6, Maximum Risk. Det kostar dubbelt så mycket. Ja, gör det. Ja, det är inga problem. Ja, då garderar jag med Sappo, nummer 1. Ja, Sappo gjorde ett fint drag. Mm. Absolut. Ja, först ska vi titta på You Never Know. Ja, ja, precis. Sören Klingsen, jag hoppas att han inte upprepar vad han gjorde för några år sedan här. Totalhaveri, eld, hav och alltihopa. Håller på tummarna för att grejerna håller ihop. Sören Klingsen, You Never Know! Favorit där, you never know. Ja, det var. Det där var ju...